Då så, då ska vi se här. Vi har precis fått in bilder från Syrien. Och det som vi bevittnar just nu är en flod utav olja. Och ni ser hur den puttrar till där. Och ni ser mannen, hur han står bredvid och tittar. Och där ser ni hur det nästan kokar upp. Puttrar ut, det är säkert något jättehål där. Och det bara forsar ut med olja. Och ni ser ju hela floden här och hur den har verkligen fyllt hela området här med olja då. Och det ser ut att gå, ja säkert i någon kilometer. Ni ser ju här, kolla, wow. Och vi bevittnar ju förändringarna i världen för att plattorna har ju flyttat på sina trycket från de stora planeterna här. Solen spottar som aldrig förr. Och polerna håller på att skifta. Så att förbereda nu för stora förändringar här i världen. Och det vi ser här är ju floder utav olja. Bilder från Syrien alltså. Kärlek och respekt.